Hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. I den här videon så ska jag göra först ett litet inslag med Junkyard.se i samarbete med dem. Sen så ska jag göra en rolig Q&A. Så jag bad er ställa frågor till mig, så nu kommer det in massa frågor här. Men som sagt så ska vi först, eller jag ska först bara visa lite plagg som jag fått hem från Junkyard.se. Alla länkar finns nere i beskrivningen. Jag är så taggad på de här plaggen. De är så fina. Jag har såklart en hel outfit på mig till att börja med. Så vi startar med att visa upp den. Då har jag först den här tröjan, t-shirten på mig. Men det är lite cool typsnitt. Ni förstår vad jag menar. Det är egentligen från killavdelningen, men vem bryr sig? Den är ju ganska lång då. Men jag funderar på att klippa den så att den blir som en magtröja. För det passar mig bättre. Och sen så har jag de här, nu blir det lite svårt att visa. Men jag har de här otroligt sköna mjukisbyxorna. De har ficka här, de har fickor här. De är väldigt liksom tjocka och mjuka så här på insidan. Så de är väldigt bekväma. Sen så har jag de här strumporna på mig. Stel. Från Adidas. Man fick typ 3 par för ett ganska billigt pris. Och jag tycker de är så snygga. Alltså, är det något fel på mig om jag tycker strumpor är snygga? Finns också i svarta. Skitbra och nice att ha. Nu visar inte jag plaggen på, men ni ser ju hur de ser ut. Det här är en BH typ ish från Tommy Hilfiger. Det är ju väldigt modern med Calvin Klein, eller det har varit det. Jag känner att det är lite överhypat och jag tycker om Tommy Hilfiger. Så att jag klickade hem en sån topp. Alltså perfekt när man inte orkar ha vanliga BH. Jag har typ aldrig BH med bygel. Det hade jag idag. Men annars så brukar jag alltid ha typ spets eller såna här. Alltså utan bygel. Det är så bekvämt och så fint. Jag passade också på att beställa hem ett till t-shirt. Nu tänkte jag att det är typ vår, så att vi passar på. Och det är från det här konstiga märket Sweet Spetikasolakara Manikara. Jag har aldrig typ haft någonting. Jag tror de här byxorna också är från det här Sweet Sugardaga märket. Men det här är också, mycket förlåt att jag inte kan uttala. Men det här är bara fin med ett rosa tryck. Funderar på att typ klippa den också. Få den magkort för att jag älskar cropped tops med en high waist jeans. Det sista plagget är någonting jag älskar på både killar och tjejer. Alltså det här är så fint på killar. Men på tjejer också. De är dock väldigt för små. Så jag vet inte om det här är... Alltså jag vet inte. De var väldigt för små för mig bara. Det här är storlek... 36 och de är väldigt, alltså de går typ hit på mig. De är väldigt låga midjan, så att det var en miss jag gjorde när jag klickade hem dem för att ja, man får kika bättre helt enkelt. Men de här byxorna med, ja men ni vet, standard Adidas byxan, den är väldigt fin tycker jag, eller snygg eller nice. Så kika in på länkarna jag länkar här nere och på Junkyard. Alltså jag älskar den sidan. Den är så nice. Okej, nu har vi det avklarat, så nu tänkte jag att vi hoppar vidare till min Q&A. Yay! Hej fina Malin, har du eller har du haft ett husdjur och skulle du vilja skaffa ett? Jag har haft ett marsvin, 3 katter, 4 katter blir det nog. Ja, 4 katter. Det är typ det tror jag. Just nu har vi 1 katt, han heter Oliver. Vi hade en till katt som heter Luna, men hon sprang bort i vintras. Så att vi har bara Oliver, vår svarta katt nu. Och i framtiden skulle jag absolut vilja skaffa en långhårig katt som heter Stefan. Det vill jag jättegärna ha. Och sen hejar du på Liv, alltså Leksand. Jag älskar Leksand. Alltså jag är född Dalkulla. Såklart jag hejar på Leksand. Alltså jag hejar på Leksand i fotboll, i hockey, i allt. Jag är så himla insatt, ni vet. Jag undrar vem den snyggaste YouTubern är. Parentes killar. Jag vet inte. Det är väl inte så jättemånga killar i min smak som typ håller på med YouTube. Jag vet en, jag vet inte vad han heter. Han är väldigt mycket yngre än mig, vilket är pinsamt. Men brunett, han är fin. Ja. Alltså en helt reko kille liksom. Men jag vet ju inte vad han heter, så det blir svårt. Vill du komma och festa med oss i Kiruna? Ja, men det är väl klart jag vill det. Jag kommer, ja. Jag har det med mina folkorvar. Jo. Hur går det med killen som du åkte till och träffade för ett tag sedan? Alltså, vi har väl haft ett break. Jag vet inte. Jag träffar ingen kille just nu. Vi träffades sist i sensommaren kanske. Och sen har vi bara pratat med varandra. Vi har liksom inte... Vi har inte träffats. Vi har bara pratat så här jättelite med varandra. Det är inte någonting. Typ. Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det går inte någonting någonstans, känns som.
Om du döpte om din YouTube-kanal, vad hade du velat att den skulle heta då? Piercing kanalägare, tack så mycket. Och vad skulle den heta? Jag vet inte. Åsnan, kanske. Alltså, det finns ju inte så mycket kul att göra med mitt namn. Det är det som är grejen. Jag har bara blivit mobbad för att jag heter Åsnelund. Men, jag vet inte. Jag har ju liksom ingen nisch på min kanal och bara Beauty of Malin, The Beauty Guru Malin, utan eller bara The Comedian Malin. Nej, jag vet inte. The Random Malin, typ. Okej, bland alla kända människor nu, vem ska du gifta dig med? En du bara ska ha roligt och leva life med och vem du skulle vilja döda? Jag skulle vilja döda är Trump. For real. Alltså, det är den enda personen jag inte klarar av. Alltså, det är på riktigt den enda personen jag inte på riktigt klarar av. Och sen gifta mig med David Beckham, of course. För att jag älskar honom. Han är min livs största crush. Jag kommer alltid att älska honom. Vem ska bara roligt att leva life med? Alltså, jag skulle vilja ha typ William Spets eller någon sån här rolig människa, ni vet. Alltså, han är ju typ den typen av humor jag älskar. Så man skulle ha skitkul med honom. Vad är det bästa med att hålla på med YouTube? Vad är det bästa med att hålla på med YouTube? Det är den fina responsen när man har lagt upp ett liksom klipp och så får man personer som bara ger en komplimanger eller typ säger någonting snällt eller någonting fint eller när folk kommer fram eller alltså att man lägger ner arbete på någonting som sen visas komma uppskattning av. Det tror jag många håller med mig om. Vad är det konstigaste jag gjort på fyllan? Det sista konstiga jag gjorde var typ att jag träffade en kille, sen så hade jag en kollega, de hette likadant, och så skulle jag ringa den här killen som jag träffade, men jag råkade ringa kollegan eftersom att de hette likadant. Och jag fattade inte att det var min kollega, utan jag trodde det var killen jag träffade. Så det var ganska jobbigt. Det var ganska pinsamt typ. Men annars när man var yngre så gjorde man typ ölplättar, alltså vi gjorde plättar med typ öl i och typ, just det. En gång så tog jag min föräldrars förlovningschampagne, men det har jag berättat om. Den var typ 20 år gammal, men den drack vi när vi skulle på Peace and Love. Va? Alltså, så himla konstiga grejer. Har du någon gång råkat fisa eller gjort något pinsamt när du legat med någon? Nej, det har jag inte gjort. Om du fick vara ett djur, vilket skulle det vara då? Jag skulle vilja vara en katt som bara ligger inne och sover hela dagarna. Om du hade fått välja antingen att din pojkvän var otrogen mot dig eller att du var otrogen mot han, vad hade du valt? Alltså, för mig är valet självklart att jag skulle valt att bli otrogen mot, att han skulle vara otrogen mot mig, liksom. För det är väl det jag är bra på att tänka och säga. Åh gud, vad hemskt. Nej, men det är, jag skulle inte, jag har aldrig varit otrogen, jag skulle inte må så jäkla bra om jag hade varit det, för det suger. Men jag har däremot varit tjejen som killar har varit otrogen mot, och det suger också, men då har inte jag gjort något fel. Så det är väl det, man gör inget fel om man är den som blir otrogen mot. Åh gud, det här blir så svårt, men alltså jag gör inget fel om det är han som är otrogen. Då är det han som gör fel, det är han som får skämmas, det är han som får stå för alla jävla rykten och pinsamheter. Fastän det liksom suger att vara den personen som inte har gjort något fel, men hellre det, alltså mycket hellre det. Har du någonsin blivit påkommen när du har haft sex någon gång, typ av en förälder? Ja, för väldigt, väldigt länge sedan. Och jag tror inte de vet om det heller. Vad är det äckligaste du någonsin har ätit? Det är ananas, helt klart. Jag hatar ananas, överallt annat. Yngsta du någonsin skulle kunna bli tillsammans med, det är typ, jag vet inte, 98 kanske? Hur gammal är man då? Är man 19? Alltså, jag menar, just nu är det lite så att om en kille är yngre än mig, då är vi i ganska olika stadier i livet. Om han typ går på gymnasiet och jag liksom jobbar och sådär. Alltså, det är inget fel med det, men jag säger bara att han kanske inte vill stadga sig och skaffa lägenhet och katt och sånt. Så det är väl typ där jag skulle kunna sträcka mig 98. Beskriv en drömdejt. Alltså, en drömdejt för mig är att man lagar mat tillsammans och sen äter. Det är så mysigt och det behövs liksom inget mer. Det är, alltså, man behöver inte så här spa för 100 000 och typ massage.
Och typ så här krabbor och räkor och skaldjursbuffé och platåer och sånt. Utan bara tände lite ljus, var hemma, lyssna på musik, laga mat, äta mat. Bara badkar typ, det är väl typ det. Okej, nu måste jag lugna mig och avsluta den här videon. Tack så jättemycket för era frågor. Det var kul att svara på dem. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att kika Junkyard, så hörs vi i nästa video. Puss på er och ta hand om dig. Mm.